Ni ser i C-mores kanaler. Just nu är det nationalsånger som gäller nere på inneplan. Tina, 9, Samoilova och 17, Danilova är de fem som startar för Ryssland här ikväll. Vad gäller Sverige då och tränaren Muffe Bayraktar? Dorandina släpper den bollen. Här är Olkova, tar sig förbi Elia, in med bollen i mitten. Vasikpani där med en fot, vem vinner bollen? Det gör Ryssland. Och här är det 1-0 för gästerna efter att... Sverige tappar bollen och då är det Krupina som når fram den. Och vem är det som är sist på den? Ja, det är Dorandina. Efter att Krupina vunnit den så kan Dorandina sätta dit 1-0 i Ryssland i matchen efter 9:56. Eller... Och det vore ju skönt om Sverige kan se till att inte släppa in fler mål här innan den första är över. Så blir det ju dessvärre inte. Det är 2-0 i Ryssland och distansskottet kommer från Samorodova. Eller var det Enia? Eller Enina som stod för det skottet ska jag säga som hittade förbi Lundqvist. Ja, så var det. Enina med det här avslutet som Lundqvist inte kommer åt. Och då är det 2-0 Ryssland i match. Och det är Stegius som har stått för båda två. Kjellgard, kan bollen gå in till Stegius just? Och här är det! Såklart! I första bytet, Sandra de Brunkeng som sätter dit bollen. Andra målet för Sverige är som hon gör. De Brunkeng gjorde ju ett mål mot Italien senast när man hade ett liknande upplägg som den här helgen. Öppnar upp sig här längs högerkanten för Stegius. I alla fall till en början. Rysk kontring, 2-1. När man släpper över bollen och skott kommer. Passning tillbaka och den bollen går i stolpen innan den petas in i mål. Det är 3-1 Ryssland. Och det är Samoilova som sätter i 3-1 i den kontringen. Och det känns ju bittert när man egentligen inte får till något riktigt avslut i första läget. Bollen tar ju sen i stolpen rakt ut för... Samoilova. Det är Nikitina här som egentligen ramlar när hon ska slå in bollen i öppet mål. Och där har man tur i Ryssland. Panna. Kokstam. Ganska svår boll för att inte säga väldigt svår för Vasikpana att hantera. Plocka ändå ner den på ett fint sätt. Men det kommer ju ändå ett mål för Ryssland. Det är 4-1. Och det är Nikitina som sätter dit det där målet efter att Ryssland fick kontra med tre spelare. Mot två gulklädda. Och den där bollen är ju otagbar för Lundqvist. Sitter ju otagbart i högra krysset. Ja, det är ett mästerligt avslut. Kyrio.
Kan det bli ytterligare ett mål här för Ryssland? Så blir det. När man skjuter från halva plan och det är Maria Samoilova som sätter dit 5-1 för Ryssland. Och det är klart, när Sverige går för det med en extra utespelare, då kan det bli så där. När passningarna inte hittar till rätt adress. Samoilova fram med den bollen. Så kommer skott i mål. Det är Gasimova som sätter dit 6-1 Ryssland. Och det är med knappt 3 minuter kvar att spela. Varken Johansson eller Lundblad kommer åt att försvara.